Mentalisering. Att se sig själv utifrån och andra inifrån. Nu ska vi gå igenom mentalisering, alltså vår förmåga att förstå både oss själva och andra utifrån tankar, känslor, behov och intentioner. Vi ska titta på hur mentalisering utvecklas genom anknytning och spegling, varför den är viktig för relationer och psykisk hälsa, vad som händer när mentaliseringen sviktar och hur mentaliseringsbaserad terapi, alltså MBT, arbetar för att stärka denna förmåga. Vad är mentalisering? Mentalisering handlar om vår förmåga att förstå både oss själva och andra utifrån mentala tillstånd. Alltså tankar, känslor, behov, intentioner och motiv. Det innebär att försöka förstå vad som händer bakom människors beteenden istället för att bara reagera på det vi ser på ytan. Därför brukar mentalisering beskrivas som att se sig själv utifrån och andra inifrån. Mentalisering handlar alltså inte bara om vad människor gör utan om varför de gör det. Två personer kan exempelvis reagera helt olika i samma situation eftersom de tolkar situationen på olika sätt. Inom mentalisering försöker man därför förstå både vad som händer inom en själv, vad som händer inom den andra personen och vad som händer mellan människor i samspelet. Så varför är mentalisering viktig? Mentalisering är centralt för hur vi fungerar som människor. Det påverkar våra relationer, vår identitet, vår empati, vår kommunikation och vår förmåga att reglera känslor. Förmågan hjälper oss också att hantera stress, konflikter och svåra livshändelser. När mentaliseringen fungerar väl blir det lättare att förstå både sig själv och andra människor. Teorin om mentalisering utvecklades bland annat av Peter Fonagy och bygger på flera olika perspektiv, bland annat psykodynamisk teori, kognitiv teori och anknytningsteori. Mentalisering är nära kopplat till John Bowlbys och Mary Ainsworths anknytningsteori och har senare blivit viktigt inom behandlingsformer som mentaliseringsbaserad terapi, alltså MBT. En viktig grundidé är att människor inte reagerar direkt på verkligheten, utan på sin tolkning av verkligheten. Samma situation kan därför förstås och upplevas helt olika av olika personer. Därför försöker vi inom mentalisering förstå oss själva, den andra personen och samspelet mellan oss. Ett centralt koncept inom mentalisering är holding mind in mind. Det betyder att vi försöker hålla både vårt eget och den andra personens mentala tillstånd i huvudet samtidigt. Mentalisering handlar därför om perspektivtagande, nyfikenhet och förståelse. Det handlar också om att acceptera att människor kan uppleva samma situation olika och att vi aldrig helt kan veta exakt vad någon annan känner eller tänker. Mentalisering handlar också om reflekterande funktion, alltså förmågan att förstå mentala tillstånd hos både sig själv och andra. Den vuxna försöker förstå barnets inre värld och kommunicera tillbaka den till barnet, exempelvis genom att säga "Du blev rädd nu" eller "Det där gjorde ont". Barnet känner då att någon förstår vad som händer inom det. Detta stärker trygghet, identitet, självförståelse och känsloreglering. Mentaliseringsförmågan utvecklas inte ensam, utan i relation till andra människor. Framför allt i samspelet mellan barnet och anknytningspersonen. Här utgår man från trygg anknytning som grund. När barnet möts av en trygg, känslomässigt tillgänglig och mentaliserande vuxen får barnet hjälp att förstå sina egna inre upplevelser. Mentalisering utvecklas därför utifrån och in. Barnet lär först känna sina känslor genom den vuxnas förståelse och spegling och börjar senare kunna göra detta själv.
Anknytningssystemets funktion är dels att hålla barnet nära anknytningspersonen och dels att aktivera den vuxnas omvårdnadssystem. Anknytningssystemet aktiveras vid rädsla, stress, hot, separation eller obehag. När barnet känner trygghet vågar barnet istället utforska världen. Detta brukar beskrivas som balansen mellan trygg bas och utforskande, där barnet kan röra sig mellan närhet och självständighet. En central del i utvecklingen av mentalisering är spegling. Spegling innebär att anknytningspersonen visar barnet att den ser och förstår barnets känsla. Om barnet är ledset kan den vuxna exempelvis säga: "Jag ser att du blev ledsen nu." Barnet lär sig då gradvis att känna igen, förstå och hantera sina känslor. Här blir två begrepp viktiga: kontingent och markerad spegling. Kontingent spegling betyder att barnet får rätt känsla speglad tillbaka. Om barnet är rädd speglas rädsla och inte exempelvis ilska eller irritation. Markerad spegling innebär att den vuxna visar att känslan tillhör barnet och inte den vuxna själv. Föräldern visar alltså förståelse utan att själv bli överväldigad av känslan. Barnet lär sig då att känslan är begriplig, möjlig att hantera och att den tillhör det egna inre livet. Mentalisering utvecklas också genom det som kallas intersubjektivitet. Alltså det gemensamma känslomässiga samspelet mellan barnet och anknytningspersonen. Den vuxna hjälper barnet att bära och reglera starka känslor. Något som ibland beskrivs som härbärgering, holding. Den vuxna hjälper barnet att lugna sig, förstå känslan, tåla känslan och sätta ord på den. Gradvis utvecklar barnet då egen affektreglering. Affektreglering är ett mycket centralt begrepp inom mentalisering. Det handlar om förmågan att identifiera, förstå, nyansera, uttrycka och reglera känslor istället för att bli helt överväldigad av dem. Barnet lär sig först detta genom relationen till anknytningspersonen och senare självständigt. Genom detta utvecklas också agentskap, alltså känslan av att jag kan påverka mitt liv och mina handlingar. Barnet börjar förstå att det har egna känslor, egna tankar och ett eget mentalt liv. Det utvecklar gradvis en upplevelse av sig själv som en separat individ. Genom tidiga relationer utvecklar barnet också inre arbetsmodeller, alltså inre föreställningar om sig själv, andra människor och relationer. Barnet börjar utveckla föreställningar om huruvida andra människor är trygga, om egna känslor är okej och om det går att få hjälp och stöd från andra. Men hur mentaliseras man egentligen? Mentalisering kan ske på två olika sätt: implicit och explicit mentalisering. Implicit mentalisering är snabb, automatisk och intuitiv. Den sker ofta utan att vi tänker medvetet på det, exempelvis när vi tolkar någon annans ansiktsuttryck eller tonfall och tänker "hon ser ledsen ut". Explicit mentalisering är däremot mer medveten, reflekterande och språklig. Den aktiveras särskilt vid konflikter, osäkerhet eller starka känslor. Då kan vi exempelvis tänka "jag undrar om hon blev sårad av det jag sa". Innan barnet utvecklat mogen mentalisering går barnet igenom olika förmentaliserande sätt att förstå världen. Ett exempel är teleologiskt tänkande, där barnet förstår handlingar mycket konkret och utifrån synliga resultat. Ett annat är psykisk ekvivalens, där barnet upplever att känslan är exakt samma sak som verkligheten. Exempelvis, jag känner mig rädd, alltså är världen farlig. Ett tredje är låtsasläge, där fantasi och verklighet istället blir helt separerade från varandra.
Runt 4 till 5 års ålder börjar barnet utveckla mogen mentalisering. Tankar och känslor blir då lagom verkliga. Barnet förstår att människor kan tänka olika, att känslor inte alltid är fakta och att flera perspektiv kan existera samtidigt. Ett exempel kan vara: ett barn ser en klasskamrat som inte hälsar och tänker först, hon är arg på mig. Men barnet kan sedan reflektera, hon kanske är stressad eller ledsen idag. Här förstår barnet att människor kan tänka olika, känslor inte alltid är fakta och att flera perspektiv kan vara möjliga samtidigt. När mentaliseringen sviktar. Mentalisering är stresskänslig. Vid stark affekt, rädsla, skam, konflikter, separation eller avvisande kan mentaliseringsförmågan minska. När anknytningssystemet aktiveras kraftigt kan försvarssystemet ta över och mentaliseringen kollapsa. Då blir det svårare att förstå både sig själv och andra. Människan kan då börja tänka svartvitt, feltolka situationer, projicera känslor eller reagera impulsivt. Ett exempel kan vara: hon svarade inte på mitt meddelande, alltså hatar hon mig. Ett viktigt begrepp är hypermentalisering, vilket innebär att man övertolkar eller läser in för mycket i andra människors beteenden och tror sig förstå deras tankar och känslor utan att egentligen veta. Mentalisering är också nära kopplat till empati. Empati handlar om att leva sig in i både sina egna och andras känslor. Samtidigt betonar mentaliseringsteorin att mentalisering utan empati kan bli manipulation. En person kan alltså förstå andra människors mentala tillstånd utan att känna omsorg eller medkänsla. Mentalisering påverkar också kommunikationen mellan människor. Mentaliserad kommunikation innebär att människor försöker förstå varandras perspektiv och vara nyfikna på varandras inre värld. Icke-mentaliserad kommunikation innebär istället att människor reagerar impulsivt, försvarar sig, missförstår eller slutar vara nyfikna på den andra personen. Mentalisering har därför avgörande betydelse för relationer, identitet, självreglering och psykisk hälsa. Det hjälper oss att förstå oss själva, förstå andra människor, reglera känslor, hantera konflikter och skapa nära relationer. Det stärker också resiliens, alltså vår förmåga att hantera stress och svåra livshändelser. Mentaliseringsbaserad terapi, MBT. Mentalisering ligger också till grund för mentaliseringsbaserad terapi, alltså MBT, som utvecklades av bland annat Peter Fonagy och Anthony Bateman. Målet med behandlingen är att hjälpa personen återfå förmågan att mentalisera, särskilt i känslomässigt laddade situationer. Terapeuten arbetar utforskande, nyfiket och icke-vetande genom frågor som: vad tror du hände inom dig där? Eller vad tror du den andra personen upplevde? Sammanfattningsvis handlar mentalisering om vår förmåga att förstå oss själva och andra utifrån mentala tillstånd. Förmågan utvecklas i trygga relationer där barnet blir sett, förstått och hjälpt att reglera sina känslor. Genom mentalisering utvecklar människan affektreglering, identitet, empati, självförståelse, kommunikationsförmåga och relationell trygghet. Mentalisering blir därför en central grund för psykisk hälsa och mänsklig utveckling genom hela livet.